Hej! Vad är du för en pjatt? Vad har du här att göra? Stick iväg innan Jöll förvandlar dig till rotmos och korv! Jaså, är du fortfarande kvar? Då är det väl du som har ärvt stället. I 23 år har jag sett efter gården sedan gubben Eskil och hans käring Agnes gav sig iväg. I 23 år har jag väntat på att en arvtagare ska bli till, växa upp och ta över. Och vad får jag? En liten sillmjölke? Ja, ja. Jöll ska ge dig en chans. Om du på 3 år kan få den här gården att komma på fötter igen, så har du förtjänat att få behålla den. Men det blir mycket arbete. Inget kommer gratis. Och det blir en hård kamp. Slymmer har varit svår att hålla stången. Han växer sig starkare för varje år. Ja, mörkrens makter hotar. De vill kväva ängar och åkrar, stänga ut det ljuset och fylla människobarnens hjärta med vemod och skräck. Fy, för den leder till vi. Så vad du måste göra är att befria gården från Slymmers tentakler. Hitta roten till det onda och kapa den. Eld och stål är det enda som biter. Du måste vinna tillbaka varenda kvadratmeter av åkrar och betesmarker. Bruka jorden till foder för dina kor så att de kan förse dig med fet och fin mjölk. Du kanske kan ha hjälp av Eskils pruttlar och apparater. Han var lite knepig han. Hittade på saker. Inte för att jag begriper mig på dem, människotokerierna. För hjälp lär du behöva, din lilla kanalje. Inte mycket ork i de där armarna, va? Jöll ska titta till dig då och då, men räkna inte för mycket med mig. Jag har inte haft en redig vila på 23 år, så nu ska jag gå och ta en tupplur. Lycka till, din lilla sillmjölke!